Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pokémon Emerald. I förra avsnittet besegrade vi Elitfyran och i dagens avsnitt så ska vi möta Mästaren. Och du vet, i tidigare Pokémon Let's Play så har jag kört sån här episk tystnad. Yeah, bara för att göra det hela mer episkt. Men jag bestämt mig för att jag vill verkligen prata om mästarna, så är jag slutar med det nu. Det var kul att testa och visst, det blir episkt, men samtidigt satt man där och kände bara, jag vill prata om det här. Ja, strunt samma. Nu kör vi champion. Champion battle. Och det var champion. We are the champions, my friend. Boom, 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 boom. And we'll keep on fighting till the end. I alla fall. Mästaren, nu kör vi! Det är Wallace! Welcome, Robin. That incident in Sotopolis City, that was superb work, putting an end to that crisis all by yourself. Oops. It wouldn't be fair to say that you alone ended the crisis. You overcame that difficult situation by working as one with your Pokémon. We trainers raise Pokémon by giving them items and by teaching them new techniques for battle. De kunde bara sagt moves, men visst. But we ourselves also learn many things from Pokémon. And this is where your achievements are put to the test against what others like you have achieved. Now! Who can most elegantly dance with their Pokémon in Hoenn? Show me right here and now! Åh, den här musiken. Champion Wallace would like to battle. Wait. Så att det är jag. Waylord. Coolt. På nivå 57. Ja, jag är ju inte lite underleveled heller. Jag är på 5 nivåer under honom. Alltså, det här kommer ju gå åt helsefy. Oops. Han börjar helt enkelt med en Waylord på nivå 57. Förmåga Water Veil, håller inget föremål. Och den kan Rain Dance, Water Spout, Double Edge och Blizzard. Och träffar han dig med Water Spout när han är på full hälsa, då är du ganska körd. Så ja, har helt enkelt en Pokémon som är snabbare än Waylord. För se, nu kommer Water Spout inte göra ett skit mot mig. Se, för Water Spout funkar som så att har du full hälsa så är den så jävla kraftfull. Du dör, allting dör liksom, typ. Men desto mindre hälsa du har, desto lägre styrka har den attacken. Så ja. Och sen är ju bulken, den dog ju inte ens. Okej. Spark gör över hälften, coolt. Men hallå. What the fuck? Hallå. Jag bara, hallå. Alltså, vad händer nu? För fan då. Som samma, det är inget viktigt. What the f... Stop! Nej! Stop! What are you doing? Stop! dags att byta! Till en grass type. Hallå? Earthquake. Det där gjorde för mycket skada. Ärligt talat. Men vad fan händer nu, mobiljävel? Alltså, vad händer? Mm.
Jag måste ha tryckt fel någonstans. Blö. Kom igen. Kom igen, vad hände? Jaha, nu fattar jag vad som hände. Okej, här har vi Whiscash, nivå 56. En water och ground type. Förmåga, oblivious. Har inget föremål. Och den kan amnesia, hyperbeam, earthquake och surf. Intressant moveset. Träffar den med en grass type attack och så dör den. För den är 4 gånger svag mot grass types. Men, var försiktiga. Den kan ju amnesia och det ökar dens special defense med 2 steg, så se upp för det. Han vill skicka tillbaka sin Wailord. Kör vi. Oops. Det finns en Pokémon han har och jag ser inte fram emot att möta den överhuvudtaget. Usch, jag hatar den Pokémonen. Snälla säg att han skickar ut den nu så att man bara blir av med den liksom. För oh my lord. Jobbigaste skiten som finns. Screech. Ja, det hjälper mig ju verkligen. Nej, han skickar ut Gyarados istället. Okej då. Gyarados. Nivå 56. Water och Flying type. Förmåga Intimidate, har inget föremål och den kan Dragon Dance, Hyper Beam, Earthquake och Surf. Snälla säg att jag är snabbare än den, för jag vill inte bli träffad med en Earthquake. Damn it! Vet ni, jag tror ärligt talat att jag precis förlorade. Det är ärligt talat mycket möjligt att jag precis förlorade mot Champion Wallace. För att hans Gyarados är snabbare än min Magneton. Och Magneton var i princip det enda som kunde ta hand om Gyaradosen. Shit. Ge mig lite hacks. För den kan typ inte göra någonting mot min Altaria. Snälla ge mig någon form av hacks. Typ förlama den eller något sånt. Om den blir förlamad, då vinner jag ändå. Snälla säg att det är den här secret powern som förlamar Pokémon. Yes! Yes! Åh, vad underbart. Ups, inte Pokémon. Då ska jag göra så här. Sen ska jag bara hitta var jag har de här. Okej, vi kan vinna det här. För nu när han är förlamad så är hans speed halverad. Men han kommer använda Durgandurns. Okej, jag behöver bara hela Magneton lite mer. Sen kan jag skicka ut honom igen. Och döda den här Gyaradosen. Med en Thunderbolt. Ooh, han har plus ett att använda Hyperbeam. Och kom ihåg att Hyperbeam är physical i den här generationen. Bra, han behöver vila så då kan han inte göra ett skit mot mig. Okej. Byt inte ut för helvete. Yes, åh, vad underbart. Okej, vi har fortfarande en chans. Relativt liten chans, men vi har åtminstone en chans. Nästa är Tentacruel. Vet exakt vem som ska ta hand om Tentacruel. Tentacruel, nivå 55. Water och Poison type. Förmåga, Clear Body, inget föremål. Har attackerna Hydro Pump, Sludge Bomb, Ice Beam och Toxic. Och kom ihåg att Tentacruel har jävligt mycket special defense, men den har inte lika mycket defense. Toxic är ju lite irriterande däremot. Jag har hellre att den använder Toxic på mig än någon av dens andra attacker. Och den här Earthquaken kan faktiskt döda om jag har tur. Yes. Wow, jag fick till och med en critical hit. Overkill.
Och här är den Pokémonen jag har. Okej, han har två Pokémon kvar. Och båda Pokémonerna, Pokémonerna, är såna jag hatar. Fullkomligt hatar att möta. Jag kan inte göra något mot den här Ludicolon. Åh, jag hatar den så mycket. Jag får helt enkelt hoppas på det bästa här. Fucking duckface. Okej, där är Ludicolo. Det är en water och grass type, nivå 56. Förmåga, swift swim. Föremål, inget. Har attackerna double team, leech seed, giga drain och surf. Mitt enda hopp är sword stance och sen aerial ace. Okej, använder du leech seed? Jag bryr mig inte så mycket just nu. Jag vill bara komma upp på plus 2 och sen attackera dig med aerial ace. Och hoppas på att du dör av en plus 2 aerial ace. Trots att jag är på 3 nivåer lägre än vad du är. Dö! Absol, om du dör av den här surfen. Tack så mycket. Snälla döda Ludicolo. Yes. Åh, vad underbart. Vi slipper hålla på. Han har bara en kvar. Det är Milotic. Jag hatar att möta Milotic. Det är den mest irriterande Pokémonen i Pokémons historia att möta. I princip. Det är i alla fall den mest irriterande Water-typen att möta. Någonsin. Den är det är en av de vackraste Pokémonen som finns. Och den är cool och så. Men wow, vad jobbig den är att möta. Ja, det här är Milotic, det är Feebas utveckling. Water type, nivå 58. Förmåga, Marvel Scale. Föremål, Citrus Berry. Och den har attackerna Toxic, Recover, Ice Beam och Surf. Den har alltså Toxic och Recover. Ni förstår ju lite varför den är så jävla jobbig. Den är snabbare än mig, jag kanske borde använda T-Wave istället. Och Surf dödar mig i princip. Snälla få Parahacks. Jag ber dig, snälla få Parahacks. Så den är så jävla Citrus Berry också. Okej. Ja just det, jag har också ett Citrus Berry. Okej, det här går ju inte. Så... Tyvärr, Aelstorm, jag måste typ offra dig lite här, men det är okej, va? Jag hatar när man behöver typ offra andra lagkamrater för att kunna typ vinna. Det suger. Men jag måste verkligen göra det här. Ja, jag hade tänkt att... ta tillbaka Eminem. Sen kommer jag på att Milotic kan ha Ice Beam. Vad göra? Ska jag hoppas på att jag är snabbare och kan få lite skada på den här saken? Men om den använder Recover, då blir det jobbigt. Okej, jag är död. Nu blir det jobbigt här. Jag vet exakt vad jag ska göra. Jag vet den har Ice Beam, jag vet. Men jag hoppas. Överlev på något jävla vänster trots att det är omöjligt. Fuck. Well. Jag har förlorat. För kolla på vad jag har kvar liksom. I lost. Thunderwave. Så att jag kan bli snabbare än dig istället. Okej. Nu har den T-Wave. Hela mig själv. Den har 15 surfs. Så tekniskt sett så kan jag faktiskt stala så att den blir av med alla sina surfs. Och det hade faktiskt suttit jättefint. Jag vet, jag ber om att få en critical hit på mig, men strunt samma. Där får bli min strategi nu. För att jag kan inte göra något annat.
För attackerar jag den nu så kommer den komma ner till så låg hälsa så att han kommer använda en full restore. Och det vill jag inte. Och yes, parahacks. Okej. Vad jag behöver göra nu, det är att minska dens hälsa lite. Så att jag kan ta ut den med en Thunderbolt sen, utan att riskera att han använder en full restore. Recover. Jag skulle bara gått för Thunderbolt. Då gör vi det då. Thunderbolt. Få en critical hit och bara döda. Det här är seriöst plågsamt. Okej, okay, surf. Jag kan ta ut den med en Thunderbolt till. Yes! Snälla, få max damage ifall. Nu får du en critical hit. Men skitsamma. Jag vann. Jag lyckades ta mig ur superlimmet och vann. Oh my god. Karlssons klister. Det där var intensivt. Palla läsa. Jag är bara så glad över att jag vann. Jag pallar verkligen inte läsa just nu. Det är därför jag mashar A-knappen just nu. Bedazzled. Vilket roligt ord. Tjena Brandon. Älskar det här. Robin. How would you like some advice before you challenge the champion? Robin. Are you trying to tell me you beaten the champion? Nej, ja, jag försöker berätta det för dig. Men tyvärr kan jag inte då jag är stum. Och här kommer Professor Beach också. Jag har ont i halsen. Det var bara för att jag gjorde så. För mycket. Min hals. Pallat Brandon ville följa med oss in dit. What? Ermagerd, congratulations. Hall of Fame. Standing in the Hall of Fame. Woo. Stund samma. Blup, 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 blup. Ding, ding, di, ding. Allting blir svart. Han knockar mig med en klubba. Glitch City, Magneton, nivå 53. Maiden, Aggron, nivå 52. Kesha, Absol, nivå 53. Lady Gaga, Cacturn, nivå 52. Eminem, Altaria, nivå 52. Hailstorm, Swampert, nivå 52. Welcome to the Hall of Fame. Alltså kolla sicket team. Visst, vi har 4 Pokémon som är svaga mot Fighting Types, men ändå. Cool team ändå. Falla att jag verkligen har 2 Steel Types och 2 Dark Types. Bra planering från min sida. Yay, vi är League Champion. Pokémon Emerald. Du bara flög förbi. För min del då. Men för er del kommer den inte flyga förbi i och med att jag är så seg på att ladda upp. Men för mig som spelar in det så bara flög det förbi helt enkelt. Jag tror att jag har nog aldrig blivit färdig med att spela in en Let's Play så snabbt som jag blev nu. Trots att Pokémon Blue och Yellow var kortare spel, så känns det ändå som att det gick snabbare att spela in det här. Jag vet inte varför. Det bara känns som det. Go Itchy Nose, älskar det namnet. Men ja, detta var Pokémon Emerald. Och det enda problemet jag har haft med den här Let's Playen, det var att ett avsnitt gick förlorat. Men som tur var hände det inget viktigt i det avsnittet. Det var bara tränarstrider liksom. Men det är väl det enda negativa jag har att säga om det här. Om jag ska vara helt ärlig. Vilket känns väldigt skönt. För det tyder verkligen på att jag har utvecklats som Let's Player. Ja. Alltså. Om man jämför min Let's Play och Pokémon Blue med den här Let's Playen, då märker man tydligt att jag verkligen har utvecklats. Dels har jag bättre inspelningsutrustning och dels har jag har bättre inspelningsprogram. Jag har bättre mikrofon.
Min röst i allmänt är bättre faktiskt. Den är liksom mer lugn och inte lika högljudd. Vilket jag tycker känns bra. Eller jag vet inte om uppfattar ni det också som det. Att min röst liksom har blivit... Den har blivit liksom lugnare och den flyter på bättre och... Jag är inte högljudd. Alltså jag tror det där med att vara högljudd kanske berodde på... Kanske beror på mikrofonen faktiskt. Det kan vara så. Men det känns ändå bättre. Jag känner mig mycket bättre som Let's Player. Och jag hoppas verkligen att ni också märkt, ni som har varit med mig ända från början och faktiskt har sett min Pokémon Blue Let's Play, kan ni ju... Ni kan ju antingen bekräfta eller förneka att jag har blivit mycket bättre. Men alltså, som för mig personligen, så känns det som att jag verkligen, verkligen, verkligen blivit mycket bättre. Visst, jag har fortfarande saker jag måste utveckla. Självklart. Ingen blir någonsin perfekt, men man kan alltid fortsätta att utvecklas. Och det är extra roligt i och med att detta är Pokémon och jag kan utvecklas. Vi är färdiga med Pokémon Emerald. The end. Och nu kommer vi till problemet med att jag spelar på en emulator. Det kommer komma. Vänta bara och se. Det kommer. Det kommer väldigt snart. Så fort jag trycker på A-knappen så kommer det största problemet med att jag kör på en emulator. Det är nämligen så att Pokémon Emerald ROM-et har ett problem som gör att när man har besegrat mästaren, gått igenom Hall of Fame och sen tittat på eftertexterna, då händer det något med sparfilen som gör att det enda man kan välja här är New Game. Titta själva. Är du seriös? Det funkar! Det funkar! Det funkar! Fattar ni? Det funkar! Fattar ni hur glad jag blir nu? Jag är överlycklig nu. För att alltid när jag spelade Pokémon Emerald innan, så när jag hade mött mästaren och tittat på eftertexten och allt sånt, så stod det typ save file corrupted eller något sånt. Och då var jag tvungen att börja om från början. Men hur funkar det? Det betyder att jag faktiskt kan visa postgamet istället för att behöva ta mig hela vägen till postgamet på min riktiga kopia och sen spela in med en iPhone. Yes! Åh, vad underbart! Haha! Är hela vårt team här? Är det... Okej. Ja. Magneton är ett bad egg. Men det är väl tur att vi inte behöver Magneton fler gånger. Nej, min Magneton! Glitch City, varför blir du ett bad egg? Okej, nu ska jag förklara vad ett bad egg är. Så... Ett bad egg uppstår när det blir något fel, vilket gör... Alltså jag förstår mig inte på sånt, för jag kan typ inget om det, men jag läste på lite och det var något med att det finns något som kallas checksum, och när det inte lyckas räkna ut något eller när någon uträkning inte stämmer, då kan det här hända. Och bad egg, det ser ut som ett ägg, men det kan hålla ett föremål, men man kan inte ta bort föremålet från det eller någonting. Och i tredje generationen så kläcks aldrig ägget. Aldrig. Det går inte att kläcka det. I fjärde generationen så antingen kläcks det aldrig eller så kan det kläckas. Detta är första gången någonsin i hela mitt liv som jag får ett bad egg. Och det här kan hända på riktiga kopior av Pokémon-spel också, om man har väldigt otur. Och detta händer oftast om man använder en Game Shark-kod eller något sånt. Och jag kan väl erkänna att jag gjorde det en gång typ. Så ja, detta hände. Och vill ni veta en rolig sak? När jag startade upp min emulator och Pokémon Emerald, så när jag stod utanför ligan, då hade min Magneton blivit ett bad egg redan då. Men jag hade skapat en save state också. Och när jag resettade race till senaste save staten, då var den fortfarande en Magneton. Så det var ju tur att vi kom igenom ligan och mästaren med en Magneton. Annars hade den ligan varit helt omöjlig.
skoja inte ens. Jag hade en backup-plan, men den hade inte funkat så där jättebra faktiskt. Men nu var Magneton ett bad egg, tyvärr. Men strunt samma, vi behöver... Nej, min Magneton är där uppe. Jaha, det är min Swampert som har blivit ett bad egg. Min starter! Ailstorm! Nej! Jag har tur att vi inte behöver Ailstorm fler gånger. Jag vet, det låter för jävligt, men ärligt talat, vi behöver inte ha någon fler gånger. För nu har vi bara lite postgame saker att klara av, så ja. Men ja. Det här är Glad och Sur som säger: tack för att ni tittade på min Let's Play av Pokémon Emerald. Det har varit jätteroligt att spela in det här faktiskt. Jag tror att en av anledningarna till varför jag tyckte om att spela in det så mycket, det är för att jag känner att jag själv har blivit bättre, och då blir det faktiskt mycket roligare. Så, ja, plus att jag har ju lite fler fler visningar på det här, och fler prenumeranter som tittar på det och allt sånt, så det känns liksom, desto fler prenumeranter jag får, desto roligare kommer det kännas att spela in, redigera och ladda upp, och det kommer bli mer och mer värt min tid att göra det också. Så hoppas att ni tyckte om den här Let's Playen, för jag tyckte om att göra den. Haha. Ja, och allt vi har kvar är några bonusavsnitt, så vi ses i ett bonusavsnitt. Vet inte när det kommer upp. Jag vet inte hur lång tid efter det här avsnittet som bonusavsnitten kommer upp, men det får vi väl se. Och plus, by the way, det här är inspelat långt innan jag laddar upp det. För att när jag spelar in detta så har jag precis laddat upp typ avsnitt 7 eller något sånt. Ja, så jag har spelat in 23 avsnitt mer än vad jag har laddat upp. Yes! Och ni vet ju hur seg jag är på att ladda upp då och då. Men, tack så mycket för att ni tittade. Hej då! Bye!